God morgon Stockholm. Ja, det är verkligen god morgon. Jag tänkte att jag skulle sammanfatta en hel dag i lite olika sjok på en 10-15 sekunder. Det börjar i varje fall alltid med att jag väcks av mobilen och vet att jag ska ha någon timme nu och läsa mejl och kanske blogga och lite så innan jag möter Hasse Backe i lobbyn för att träna. Nästa kliv på rutinerna är att sätta sig vid kontoret, datorn, svara på mejl, blogga lite, skriva lite om podden, det ena och det andra. Brukar ta en flaska vatten och minibarn till frukost. Idag kompletterat med min super Tylenol. Vi har alla fått någon slags luftkonditioneringsförkylning. Men träna vill man göra ändå, för det blir man frisk av. Dags för nästa steg på etappen och det är träning med Backe. Och Backe är alltid tid, som ni ser sitter han där i soffan. Jag är någon minut sen. Det är något som alltid irriterar Backe när vi är sena i resten av teamet. Han vill gärna införa böteskassa. Men jag får skylla på hissen. Nu kör vi. Ja, det är inne i den här tortyrkammaren jag jagar Heron Chick. Varje morgon är vi här, jag och Backe. Och nu har vi även fått med Febban och Tobbe från kamerakrung. Vi kämpar på. Det är en skön tillslag i VM-rutinerna. Det är kanske dagens bästa stund när man får titta ner i den här lådan och loss på äggröran. Det är ju egentligen nu man får äta lite. Det är så gött. Och får man ju uppkoppling här också. Då är det bästa av två världar. En av höjdpunkterna är också när vi hämtar våra juicer på dagen. Där står de två blandade tutti-frutti med granola. Jag har kört lite banan, yoghurt, mjölk, granola. Nu byter vi spår. Jag och Backe, vi är annars som ett strävsamt gammalt giftpar. Bryter inte på rutinerna. Och jag vet att man har sagt att det innehåller socker. Men jag satsar på det ändå. Nästa moment i våran dag är att vi checkar in i VM-studion och kollar matcher. När vi inte har matcherna själva så kollar vi på dem för att förbereda oss. Just nu är det lite dramatik som vi följer på lite olika skärmar, jag och Backe. Och laddar in för våran sändning som komma skall. Sen är det dags för jobb och då ska vi köra. Backe här utlovar att han är ledig imorgon. Så att det är imorgon. Osynlig säger han att han är. Så det är ytterligare ett av momenten när vi kör igång i studion härifrån. Det är nu vi sitter och finslipar den sista repetitionen. Någon minut innan vi ska gå ut i rutan och testa att bilder och liknande synkar och liknande. Så att allt är lite spänt inför sändning. Men det ska nog fixas. Äntligen klara med sändningen. Nu ska vi spela in Bom Dia Brasil. Backe är helt knäckt. Han har missat lite i tävlingen. Och sen är det en ledig dag för oss som gäller. Så att, det är det sista vi ska göra ikväll. Helt enkelt ett webbmagasin. Imorgon blir det stekat.